te noyer dans une mer d'amour pour que ton corps se souvienne toujours. Det finns inget dåligt väder, det finns bara dåliga kläder. Vad tycker du om det här skitvädret? Jag tycker faktiskt att det gör inte så mycket. Vi har ju sopsäcka. Det går bra. Du ser ut att vara skyddad. Jag är genomtag. Kalambo, tu y crois.